Det skulle förvåna dig om du visste hur många människor som hade otur. Det var egentligen min far som fick mig in på den här yrkesbanan. Något av ett familjeyrke. Finns i vårt blod. Jo men jag trivs bra med arbetet. Det är många bra arbetsförmåner och så. Och inte alls så repetitivt som folk tror. Lite fan såg ni där ett ögonblick. Vänta. Mats, kan du ta hand om den här? Jag är en people person och det här är ett jobb där du får väldigt nära kontakt med många människor. Bra jobbat Mats, då kör vi! Mitt namn är Erik Eriksson. Jag är en förhunser vid otursdepartementet och det är mitt jobb att uppfylla folkets vidskepelse. När du krossar en spegel eller spiller ut salt så kommer jag och min praktikant här dyka upp förr eller senare. Man är inte fast bakom ett skrivbord heller. Det är ett jobb där du får resa och röra på dig. Hallå! God morgon! Vi kommer från otursdepartementet och vi hade bokat in en liten träff här angående svarta kattincidenten. Absolut, kom in. Tack så mycket. Kaffe? Ja, tack. Folk trodde helt enkelt bara på en högre makt. Det enda som är hög på makt nu är min chef. Förr i tiden var det mycket enklare. Det var inte så mycket byråkrati och pappersvändande. All right, då får jag bara be om en liten signatur här så är vi klara med pappersarbetet. Och sen tänker jag då, eftersom du inte hade en bilförsäkring såg jag helt enkelt ut och bara smäller till min ruta där då. Det är ett ansträngande arbete, är det. Men dagen förstör inte sig själv. Take 13. Okej, sista frågan. Vänta lite, sa du 13? Det är ett uppfyllande jobb.